det var ju så att efter sommaren så var det spelade landslaget, så var det ett antal skolor som var intresserade. Så då gick jag igenom ganska många med min pappa och några som kan lite bättre om liksom collegebasket och så. Så fick jag ner till 3 skolor, besökte de skolorna som var San Francisco, Santa Barbara och Utah. Så fick jag komma dit, så de bjöd en massa middagar och liksom försökte fjäska upp som möjligt, så mycket som möjligt. Men sen kände jag bara att det Utah, det är liksom på den nivån jag vill spela, så då valde jag det. Nej, men de plockade upp mig på flygplatsen. Jag var där med min mamma och pappa. Så visade de mig runt i skolan, alltså typ klassrum, träningar, och så hade de någon träningsmatch också. Fick bara observera och ställa så mycket frågor som möjligt. Alltså, de är en ganska väl etablerad skola liksom. De har det är ett stort namn och de har mycket pengar, så det är all utrustning och hela livsstilen är liksom, alltså det är större än något i Europa, så liksom själva arenorna och sådär, så det fastnar för lite. Jag tror att kanske på våren förra året, så typ ett år sedan, så bestämde jag mig att college är väl den vägen jag vill gå istället för proffskarriär direkt liksom. Jag tror att alltså utbildningen, att samtidigt från utbildning som nu liksom spelar basket på en hög nivå och spelar basket ofta. Det är inte så många klubbar som kan kombinera de två, skolor och basket. Jag sa typ att välja ut så här topp 5 skolor, så kan jag välja utifrån det, för att hade personer som liksom kände till vad jag ville ganska bra, så fick de jobba med det. Men jag tror det var typ kanske över 30 skolor. För mig så spelar det väl inte jättestor roll. Alltså det är NBA är väl mer än en dröm, ett mål liksom just nu. Men det är liksom, man har ju liksom facit i hand att det funkar, den skolan. Det är ju ett plus verkligen.